Hej och välkommen till min kanal. Nu har vi ett viktorianskt hus här framför oss och med hjälp av den så tänkte jag faktiskt visa lite grann om olika taktyper. Om man tittar på det här huset uppifrån så här så ser det ju ganska så besvärligt ut faktiskt. Och jag har gjort så här att jag har redan gjort tak till det här huset. Men jag har raderat alla i tur och ordning. Så att nu behöver jag bara klicka ångra här hela vägen. Så får jag tillbaka alla tak som jag har satt. Och jag tänkte det första som man kanske tänker på när man ser ett sånt här tak. Man väljer ut det största då som går i fyrkant då. Och det är faktiskt ett bra tips att göra. Jag ska visa hur man i så fall kan göra. Då kan man göra det här och lägga ut ett sånt tak. Och sen lägga till de här små utskjutande delarna. Men nu var det inte så det här huset såg ut, så vi tar bort den där. Så, då är vi här i tomma intet igen. Och det första som jag tänker lägga till här nu, det är de här små taken på de här bitarna som har diagonala hörn, för så var det i det här huset. Och sen kommer det här långa. Ni ser att det här är ju ett utrymme där det går att lägga en lång rakt över bara. Och nu vill min katt ut förstås. Ja, så. Och då ser ni att det stämmer ju bra med sidorna också här. Och nästa tak som jag hade tagit bort var den där lilla. Då hade jag ett större tak så här uppe på. Och då har jag lagt det lika mycket på var sida om den här utskjutande delen. Och sen var det en... Ja, där var det där lilla runda åttakantiga taket som jag hade satt på den här delen. Och den går ju egentligen ända hit ut någonstans. Så att, men det syns ju inte liksom inne, och jag har ju inga rum här uppe på vinden heller. Så har vi ett snedtak här som går ner mot balkongen här. Det är bara en rak sån här. Ett halvsadeltak kallas det. Och sen har vi det här taket, halvvalma, det satte jag mot hörnet här, det här tornet. Och nästa tak, det var lika som till den där långa, då satte jag en här också. Och den har samma lutning precis som det här stora taket. Om ni tittar noga här så syns det inte var det ena slutar och det andra börjar egentligen. Och nästa tak är det också en sån här vanlig, ett vanligt rakt tak, och där hade jag också en skorsten. Och sen har vi, vad har vi mer nu då? Då kom det taket som satt uppe på den här vinterträdgården kan man säga. Om jag hade satt den själv nu så hade den faktiskt haft, hade den gått in så här i väggen. Men för så ser taken ut från början, och även att det hade gått ut så där. Men nu vill jag inte ha det så att då tar jag tag i den här lilla pilen här, håller ner skift och drar in
Och då hamnar den ganska precis vid husväggen. Så. Och de här snedtaken här, de får man ju se till att de går ordentligt in i de här andra taken. Så att det inte blir en glipa där. Och sen hade vi, vad hade jag, nu håller jag på att göra om det där som jag. Här kom det ett tak till den här lilla balkongen här. Och där har jag också tagit bort de här, med de här små pilarna. Som är lite de här, så har jag dragit in. Nej, det har jag inte förresten gjort. Kanske borde dra ut den där dit. Jag tror nästan att jag måste göra det. För här är det liksom att det glipar. Och då tar jag den här lilla pilen. Håller ner skift och drar så där. Så att den liksom gömmer sig inuti den här långa. Här har jag faktiskt gjort en specialare så här. Att, så här ser ju taket ut från början. Men jag har dragit ut den där sidan lite grann. Så att de här två möter varann i hörnerna. Det här lilla taket och den långa. Och så ska vi se igen. Ja, nu visar den det igen. Så. Nej, nu vill den göra om det där. Jag får fixa det sen. Och här gjorde jag faktiskt det här tornets tak. Och då ser ni när jag markerar den, då är det två såna här runda punkter där man kan dra. Och de får man fram genom att hålla ner skift och C. Och likadant så går de bort om man trycker skift och C. Så. För att det blir mycket bättre böj om man använder båda. Och här nere har jag då satt ett tak över den här verandan. Och det är också ett vanligt sånt här rakt tak som jag har tryckt ner ganska mycket. Och sen, det här är ju krångligt att lägga tak över det. Vi ska titta på det, för nu har jag ett tak där. Och här är det faktiskt så att om jag hade satt det här staketet alldeles i kanten på den här inre kanten, då syns inte staketen. De går inte, så att därför satte jag den ovanpå så där bara. Det ser ju ganska ordentligt ut när man tittar härifrån. Och sen kommer det här runt tornet. Och som ni ser när ni tittar in genom fönstret här, så ser man ju när det här taket är markerat, det är likadant tak som det här. Det är bara det att det är större och det är plattare. Det är inte så högt. Så ser ni att den går in i rummet, men tittar jag in i rummet så syns det ingenting här. Och så ska det vara om rummet är gjort på ett rätt sätt. Men om jag däremot raderar en vägg här, då kommer rummet eller taket synligt på en gång. Så det ska vi inte ha. Vi tar och lagar hålet. Så är det ett riktigt rum, kan man kolla själv. Trycker man bara här på golvet eller på väggen, och då ska de här vita strecken omsluta hela rummet där det är väggar. Och det ser ni här också på det här stora. Allt det här som är, det är ett enda rum nu. Då var inte trappan med här. Så. Jaha, och vad har vi kvar nu då? Nej, vi gjorde allting nu. Nu har vi alla tak här på plats. Så att det gäller, när man gör tak till oregelbundna former, det gäller bara att man delar upp det i olika sektioner, och då brukar man få till det. Så att det är inte svårare än så. Tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att det här hjälpte er när ni ska göra tak på era hus. Hej då, ha det bra idag.